Vi går vidare med en nyhet som också är omskakande kan vi säga i alla fall anledningen till ja, ett uttalande. Ja, en sista sak här som vi ska prata om och det är ju Lamar Odom som är basketspelare men också känd från Keeping Up With the Kardashians. Vi ser honom här med Khloe Kardashian som han ju har varit gift med. Han hittades i hösten förra året medvetslös efter en överdos på en bordell och han ska ju nu också skilja sig då från Khloe Kardashian. Och han, det sägs nu att han ska berätta om allt det här i ett program som heter The Doctors och enligt Radar Online så kommer han alltså öppna upp helt och hållet om den här tuffa perioden då, både med överdosen och och allt det andra som hände. Eh, Sajten rapporterar ju också att han dessutom ska spela in en egen dokusåpa om sitt liv. Så att, eh, ja, inga bekräftade uppgifter men det ryktas alltså om att det kommer bli så. Och Enligt de här uh, källorna till Radar Online också så är det Chris, uh, Chris Kardashian då och Chloe Kardashian som ligger bakom idén med att han ska ha en egen serie då för att de tror att det ska hjälpa honom i att uh, hålla sig nykter nu. Mm. Och vi kan ju säga det också att Khloe Kardashian och Lamar Odom, de gifte ju sig i september 2009 och redan egentligen för tre år sedan så bestämde de sig för att de skulle gå skilda vägar men först nu så har det liksom gått igenom det här. Efter överdosen då så valde de ju liksom att ja, men stoppa processen ett tag i alla fall tills han mådde bättre och först nu som sagt så har ja, skilsmässan ja, men kommit igång igen. Då. Mm. Modigt dock, Lamar och de som går ut själv och berättar om sina problem. Ja, han har inte pratat om det tidigare så att det är ju såklart intressant att höra om hur han känner och tänker kring allt det som har hänt nu.